I'm Michael, a 48-year-old man from Sweden. Hörrni, vore det inte bra om man kunde typ klona sig själv? Så att man bara kunde skriva in text, få den uppläst med min röst, med min bild, utan att behöva sätta upp en sån här kamera, utan mick, redigering, någonting. Funkar det då? Vi kör ett litet test vet jag. Häng med nu. Det första vi ska göra det är att försöka klona min röst. Och som ni ser här på skrivbordet så ligger det fem stycken wave-filer, alltså audiofiler. Det är tio sekunder långa klipp som jag har spelat in med mig själv, pratandes, bara läsa artiklar på internet. De här fem ljudfilerna kommer att ligga till grund för att försöka just klona min röst. Här kommer vi att använda oss av ett skript som heter Turtus TTS, alltså text to speech. Så vi ska kunna skriva in något och sen så ska det komma ut med min röst och vi kommer givetvis jämföra efteråt. Så vi kör den här nu, jag kommer speeda upp det här för att det inte ska ta för lång tid för er att se för det orkar inte ni göra. Det här kan alla testa och jag lämnar en länk i den texten som finns någonstans där du ser den här filmen. När vi ser det här lilla playtecknet ifyllt då går vi vidare till nästa steg. Så vi kör på play där. Och så var det klart, så går vi vidare till nästa steg. Och här, vid text, så ska vi ange vad jag ska säga eller min klonade röst ska säga. Om det du ens funkar. Det här är på engelska. Det får vi ta idag. Kanske i framtiden funkar det här på svenska, men nu kör vi engelska. När vi är klara med det, då trycker vi på lilla play-knappen här igen. Och sen ska vi gå ner. Ett par steg till. Tills vi kommer till optionally, för nu ska vi välja vår egen röst. Så vi kör play här. Och då får vi möjlighet att ladda upp våra ljudfiler helt enkelt. Som är då egentligen då lite samples på hur jag låter. Och sen är det bara att vänta igen. Och det sista vi ska göra nu är att generera våra tal. Så att vi kör igång här nu. Och nu får vi vänta igen. Wow, nu var det klart. Ska vi ta och lyssna på hur det låter då? Hey everyone. I'm Michael, a 48 year old man from Sweden. If you want to know anything about AI I'm not the one to ask. There are a lot of people out there who knows a lot more than me. Ganska imponerande. Kanske lite långsamt tal men det låter hyfsat som mig. Vi laddar ner den här ljudfilen. Kan vi lägga den på skrivbordet. Så, då går vi över till tjänsten DID. Tanken här är att vi kan ladda upp en vanlig stillbild. Jag har tagit en bild ifrån kameran. Och tillsammans med min ljudfil och lite AI så kan den här tjänsten då hävda dem. Få min bild att komma och bli levande och prata det jag säger i ljudfilen. Ah, vi testar. Vi klickar på create video. Och sen så klickar vi på add. Och sen väljer jag min stillbild på mig själv som vi har här. Sen tar det lite tag så den får analysera hur den ser ut. Sen går vi ut hit till högerkanten och väljer upload your own voice. Och då väljer vi den nedladdade filen som vi genererade. Väntar ett tag här också. Nu klickar vi på generate video. Klickar på generate. Och sen är det bara vänta tills det är klart. Och nu är det klart, så jag tar och laddar ner den här filmen. Lägger den på skrivbordet. Så, då var det dags att avgöra. Originalet mot klonen. Vi kör. Hej, jag I'm Michael. a 48 year old man from Sweden. If you want to know anything about AI, I'm not the one to ask. There are a lot of people out there who knows a lot more than me. Hey everyone. I'm Michael, a 48-year-old man from Sweden. If you want to know anything about AI, I'm not the one to ask. There are a lot of people out there who knows a lot more than me.